Intrycket vi fick när vi landade igår var ifrån staben att det var lugnt och att vi inte skulle slappna av i alla fall, för att det hade tagit sig på vissa ställen, och att vi idag då skulle gå ut och jobba, och vi hade ett gäng som har varit här redan natten sedan igår, så att intrycket var lugnt, men vi skulle vara på tårna. Mm. Och hur är det att jobba här i terrängen? Det är väldigt svår terräng tycker jag. Mycket stenar och sådär. Så att det är jobbigt. Mm. Och här där vi står så pågår eftersläckningsarbete, om jag förstår det rätt. Man kan se lite att marken pyr. Vad är det sagt som pågår här bakom oss? Beskriv. Det vi gör nu det är att punktera de här, det som pyr då, och vi försöker borra ner vatten för att släcka glödbränderna då, röra om jorden. Och det gör vi bara 5-10 meter in här och försöker hålla så vattenbjuta det så mycket som det går inför morgondagen då, för de har sagt att det ska bli lite tokväder. Så att, det vi har gjort idag då, det är att punkta de rökpuffarna som kommer. Och lokala räddningsledare bland annat är oroliga för vädret imorgon. Vad kan hända ifall det åskar? Ja, alltså det är ju att det kan orsaka nya bränder på olika platser och sådär. Och det gör ju att vi kommer få jobba mycket hårdare imorgon så att säga, om det nu sker. Hur länge ska ni stanna här? Ja, tanken är ju till nästa torsdag, så att en vecka.